Ja! 2010, man, for faen! Det är 2008. 2003. Kom igen, André. Alltså, tänk, det kan vara snö. Kolla, jag har gått ut igen. Kom igen, ta med oss. Du måste ta allt. Då blir ju sugen. Jag tycker vi klappar i takt så han kommer igång. Så som på... Så. Vill du ha med den alla andra? Kom igen! Jag har gjort det. Kom igen, André! Kom igen nu! Roger! Kom igen, André! Du ska inte ut genom munnen. Bakfull av explosiv, alltså. Kom igen, André! Ta resten nu. Andra också salt. Det är sant. Det är socker, André. Kom igen. Är det socker? Nej, det är klart. Det är socker. Vad är det socker? Svid också med sig. Är du säker vad det räcker? Filma han i ansiktet. Han gråter. Så, du kan ge mig till plan nu.